Världsekonomins konjunkturer handlar om ekonomins cykler, dess upp och nedgångar, så kallad högkonjunktur och lågkonjunktur. Högkonjunktur innebär låg arbetslöshet och hög inflation och lågkonjunktur innebär hög arbetslöshet och låg inflation. Inflation betyder att värdet på pengar hela tiden minskar. Pengars värde minskar som mest i högkonjunktur. Inflationen kan inte stoppas utan enbart kontrolleras. Det är vad centralbanker som Sveriges Riksba, riksbank och den Europeiska centralbanken sysslar med. Enligt gängse nationalekonomisk teori bör politikerna och riksbanken under högkonjunktur dämpa ekonomin och hålla inflationen nere. Det kan exempelvis göras genom att politiker höjer skatten och riksbanken höjer styrräntan. På så sätt kan konsumtionen minska och sparandet öka. Under lågkonjunktur bör ekonomin tvärtom stimuleras och arbetslösheten minska. Politiker kan då sänka skatten för att öka konsumtionen och Riksbanken kan då sänka räntan för att minska sparandet. Avsikten är att öka cirkulationen i ekonomin, att så att säga få fart på den. Vad det här agerandet från politikerna och Riksbanken handlar om är att bejaka ett önskat ekonomiskt beteende hos befolkningen, företagen och bankerna. En viktig förutsättning för både den nationella ekonomin och världsekonomin är nämligen vilken förståelse av, vilka föreställningar om och vilka förväntningar på ekonomin och framtiden människor har.